11-18 för 3B och 3B CVUX och 11-14 för 3C. Vad säger han? 11-18. Bollens höjd i meter över golvet vid ett straffkast i basket kan beräknas med formeln som vi ser där. I av x. Skriver det. I av x är lika med 2,15. Och därmed 2,1x. Subtraherar med 0,41x i kvadrat. Det är vår formell. Där x meter är avståndet från utkastet räknad längs golvet. Okay, beräkna och tolka i 2,5. Alltså nära. Eller längre bort. Så först i 2,5. Det vill säga vår x är 2,5. Därför att ni har x där och sen ut till 2,5. Så sätter vi in värde på x. Och därmed 2,1 multiplicerar med 2,5. Subtraherar med 0,41. Multiplicerar med 2,5. X av. Naturligtvis jag gör det fel där också. I kvadrat. Så. Ska använda min räknare då. Så vi har 2,15. 2,15. Addera med 2,1. Multiplicera med. Addera, inte multiplicera. Addera med 2,1. Multiplicera med 2,5. Och sen subtraherar med 0,41. Multiplicerar med 2,5 i kvadrat. Så har vi 4,84 meter. 4,84 meter. Höjden då alltså. Och sen i 2,0. Får vi 2,15 fortfarande. Och därmed 2,1 multiplicerar med 2,0. Vad är det? Okej. Okay. Subtraherar 0,41. Multiplicerar med 2,0 i kvadrat. Det här är lite enklare. 2,15. Och därmed 4,2. Det här med 0,41 multiplicerar med 4. 0,41 multiplicerar med 4. Så har vi 1,64. Så får vi 2,15. Och därmed 4,2. Så det här med 1,64. Det blir 4,71. Meter. Så vi har i, så det är i av 2,5 meter minus i av 2,0 meter är lika med 4,84 meter, så det är 4,71 meter. Så skillnaden, deras höjd då, vi pratar om höjden här vi ju, är 0,13 meter. Här skillnaden, höjden. Så en halv meter från utkastet. Och då blir det 0,13. Skillnaden mellan deras höjder.